med allt som går i kjol. Jag har hört att det skjuts här i skogarna. Ja. Imorgon! Jules Verne-magasinet. Va? Tar du inte sprit? Tobias har berättat precis hur det ligger till. Ja. Jag hänger med. Det enda varelsen med två huvuden som ändå inte kan tänka ordentligt. Ta en i andra benet. Jag ska nog få i henne lite vatten.